Välkomna tillbaka till Sportextra i P4 den här eftermiddagen i april. I studion Alexander Lundholm, och ni får gärna ringa in till mig och prata om precis vad som helst faktiskt. Det kan vara allt från lumparhistorier till mer diffusa ämnen som drömtydning eller seglarläger. Men nu har vi med oss Christian Olsson faktiskt. Var är du någonstans, Christian? Jag är precis utanför entrén till Västmanlands tingsrätt, där domen i ett ekonomiskt tvistemål just fallit. Som ett björkblad som fallit från en gren och blivit ett björklöv som dansat ner på en fundersam skata med lågt blodsocker och trassliga fjädrar som grimaserat iväg det ner mot marken och evigheten. Den här trassliga härvan, alltså rättegången, denna sorgliga seans, har således mött sitt oundvikliga slut, precis som svenska skidåkare gärna gör i Holmenkollen. Domarsiffrorna skrevs slutligen till 3-2 till förmån för den målsägande. 3-2, det är en riktigt spännande fight du har bevittnat. Men dags för mer musik här i Sportextra nu, för Bruce Springsteen har ju gjort fler skivor. Här är 4-6.